Ska vi göra såhär, kolla! Vi börjar! Max, du måste också vara med! Jag filmar, jag filmar! Du får också vara med! Vi kan simma! Jag vet inte, att du slår till landsidan! Jag måste tajma dig! Det är motsatt attack! Motsatt attack! Jag vill bara! Gör mig en tapp! Dansa såhär fint som ni är dina!